Let's go, Potter. Okay. Vad heter du för mig? Julia. Jag heter Eivind. Eivind. Inte säga det. Varför inte det? För att bara finna dig på Facebook och så. Ja, ja, ja. Det är lurt. Okej. Okay. Okej. Okay. Ha det. Ha det. Vi var inte utro, da. Vi var inte det. Vi var inte det. Nej. Ha det. Ha det.